Ja, det är spännande. Det är inte varje dag som Sverige utmanar Amerikas Cup. Men idag är det presskonferens och Torbjörn Törnqvist tillsammans med storfräsare som Russell Coates, Paul Kayard kommer att ha en presskonferens här uppe i Tullhuset. Vi går upp och lyssnar och ser vad de säger och kanske ställer en del förhoppningsvis kloka frågor. Man vet aldrig. We are a startup team in terms of the America's Cup, and at this point I would say our team's about 40% hired. We have enough of the key players in place to be able to form strategy. We will be racing all over the world in a World Series circuit that will start next year. We'll probably do about 14 events before we actually begin the Challenger Selection Series for the America's Cup. And all of this is going to take place in less than 3 years. Imagine that we'll have raced by November 8th, 2013. So it's a very challenging and demanding time scale. I take the job of CEO very seriously, and I feel the responsibility to make all this happen. The courses will be short, and it'll be a big challenge in an athletic sense. I think handling these boats that are going to go 30 knots, my guess is the boats may never go more than 4 minutes without doing a maneuver. Basically, our focus is to get fully embedded in multi-hull sailing. So our sailing team needs to just do as much of that as they can. Terry Hutchinson also has an A-class catamaran, which is a one-man cat, as do some of our other team members, and they race that in whatever free moments they will have from the bigger projects. What's going to produce great racing in these multi-hulls? I think, first of all, the multi-hull rule is going to produce, boats that are relatively even in performance, but give the designers enough flexibility to still produce advantages here and there. I think, everyone has no doubt here that this is going to be a very, very strong and competitive America's Cup team. We absolutely must try and avoid race delay, and so you can design a multi-hull rule such that the boats are very, very powered up in 5 knots of wind, but still able to. And there's two mast heights in this rule. Still able to race in very, very strong winds. The Royal Swedish Yacht Club should be a leader in the sport of sailing or yacht racing. In other words, the idea is to arrange and engage in the most relevant sail racing there is. And of course, to us, this is something very, very special. Ja, ambitionen är ju att göra bra ifrån oss, att bygga en kampanj som verkligen leder till, som har förutsättning att vinna America's Cup. Och hur kom du på den här stolliga idén? Nej, men jag har ju, i min kappsegling så har jag ju seglat med Russell Coates, Paul Kayard och många av de här killarna från America's Cup-teamen. De har ju funnits på Artemis besättning så på något vis så växer man in i de här sammanhangen. Man seglar med dem, man seglar mot dem. Så det känns inte så väldigt stort längre. Man kommer direkt utifrån. Så det här är ju någonting som har vuxit fram. Ja. Vad tror du att de här katamaranerna kommer att medföra för America's Cup? Jag tror att om du lyssnar på vad Russell sa och vad Paul sa, jag tror att det här är den vägen fram för att återställa America's Cup som det mest spektakulära ur alla aspekter inom segling. The ultimate prize. Så att de behöver ha ultimate boats också. Det här kommer alltså bli någonting som verkligen är morgondagens teknologi. Och det är dit man måste förr eller senare i alla fall. Så ta ett stort steg nu. Och det är precis vad man har gjort. Jag tycker det är helt rätt. Ja. Helt rätt, spektakulärt, det är fart, det är helt ny teknologi och det är dessutom kostnadseffektiviteten. Du får mycket fart för ganska lite pengar jämfört med att hålla på pilla ur den sista 100-delen ur en America's Cup
klass som har varit som i 15 år. Då. Jag tror att man har gjort rätt och jag supportar det här kommer bli helhäftigt och 40 knop och jävla drag och jag tror att man med tiden kommer inse att man var tvungen att ta ett sånt beslut. Och jag tror också, det är aldrig billigt att segla Amerikas Cup, men jag tror att det är lite billigare att segla de här high performance flerskottsbåtarna än en enorm high performance monohull. Den blir ändå dyrare. Många har kritiserat det här, att det här är, hur kan man gå ifrån en tradition? Traditioner har en tendens att dö och bara vara traditioner. Om vi ska fånga in den nya generationen med action och tv, som vi pratar väldigt viktigt, så behövs det göra, och det här är rätt väg. Eller det kanske är den enda vägen. Jag har varit lite, kan man säga, nästan lite negativ, dels till båttypen, ändringen och fantasierna kring matchracing, hur det ser ut och så vidare. Det har varit lite skeptisk till hur de ska kunna få fram samma spänning under de här matcherna mellan två båtar som går så extremt fort. Man är lite rädd att den ena skenar iväg och så är det över med det. Men allt eftersom man lyssnar på de här killarna, och de vet ju naturligtvis vad de pratar om, Russell och Paul och kompani, och att det kommer att bli ett spektakulärt evenemang alltså. Progress is in the right direction. Yeah. Years ago I was told by an old Bostonian, progress, Robert, progress is a mighty slow process. Well, it has been slow. But on the other hand, 1851, the boat that came out and hammered the Brits, well, that was very different to any of the others. That was going forward in technology. This is a big step forward in technology, but one that's overdue. Yeah. What does it take to win the cup with the new class? Committed sailors, and you've got a load of those on board this boat already. I mean, with Paul and Terry Hutchinson, they're all out there practicing now. Vad Torbjörns budget är nu, det vet jag inte, men 500 miljoner är det minsta. Det är väl någonstans mellan 500 och 1 miljard, gissar jag. Någonstans. Money is always going to be part of the America's Cup, and a big part of the America's Cup. You can't get away from it, because we're talking somewhere not far short of 100 million euros for a campaign, and I think that's reasonable. I think Torbjörn, when I suggested that to him, sort of winced a little and said, I hope not, but I think he knows that that's what it's going to cost. Yeah. Det kostar en slant, som du sa. Jag menar, du har ju hört siffror från andra kampanjer och det är stora belopp. What can happen in the America's Cup is anybody's guess. So let's not write them off. Okay. I think it's got a very good chance that we might have the America's Cup here in Sweden, since you want it. Ja, varför kan vi inte vinna America's Cup? Ja, det tycker jag var lite häftigt det här. Alla som vi pratar med där inne tror ju på det här projektet. Så att jag skulle inte förvåna i alla fall. Torbjörn Törnqvist går och vinner hela skiten. Ja, då kommer jag i alla fall hissa flaggan.